Ja. Men nu ska vi ta och välkomna vår första gäst hit till studion. Nämligen det ska handla om, som du sa, upphovsrätt. Upphovsmannarätt. Det vill säga immateriella rättigheter som det också heter så fint på svenska. Vi ska ta och välkomna Tarmo Toikkanen. Välkommen och god morgon på dig. Ja, tack. God morgon. Vill du ha vatten? Jo, tack. Det handlar alltså om ett medborgarinitiativ. På engelska går det under rubriken Common Sense to Copyright, det vill säga bondförnuft till det här upphovsrätten kan man väl säga på svenska. Ja. Och det här, berätta helt kort, vad är det som ni som står bakom det här initiativet tycker att det är fel med den nuvarande upphovsrätten som vi har i Finland? Jo, alltså upphovsrätten är en balansering mellan artister och samhället och nu för tiden också medieindustrin. Och de sista ändringar 2006 var ganska mycket mot medieindustrins intresse. Alltså redan då ansåg man att det kan bli problem med det här nu laget. Och nu har vi alltså sett att det hände så. Mm. Vilka problem är det frågan om? Alltså, till exempel 80% av ungdomar potentiellt kan få brottsregister nu för tiden, eftersom de har alltså olagligt nedladdat någon musik eller annat. Mm. Det är nu ett brott. Just det. Och det skedde alltså i och med den där senaste lagförändringen då, att det blev olagligt. Så att alla som någon gång har laddat ner en alltså fil det har alltid är varit olagligt och även om det här initiativet alltså framgår är det olagligt, men alltså det känns lite strängt att få 2 års fängelse och brottsregister för att nedladda en CD-skiva till exempel. Mm. Alltså det är olagligt, man borde inte göra det. Men alltså, men det handlar mer om proportioner ja, alltså mera. Ja, just det. Men vad är det ni föreslår då, hur skulle lagen se ut istället för att man då till exempel nu då så hårt bestraffar folk som laddar ner saker olagligt? Ja, det är alltså ganska små ändringar här och där i lagen, men det finns ganska mycket olika saker som man ska ändra. Men alltså det är lite det är om att fixa den här balansen. Det är för mycket mot medieindustrins intresse just nu. Alltså det finns ett förbund, alltså TTVK, som kontrollerar av mediebolag, och den nu för tiden funkar som en myndighet. Man kan sända in polis att söka någons hem och så vidare. Och det var alltså den här Kisugate-nyheten. Ja, den där flickan, 12-åriga flickan som hade laddat ner en Kisu-låt. Och då sen blev dömd att betala ganska ordentliga böter med tanke på att det var bara en enda sång hon hade laddat ner, eller ett album. Ja. Det här initiativet har nu väckt också en hel del intresse utomlands. Det har liksom rapporterats om det i spanska och engelska och amerikanska medier. Ja. Varför intresserar det här också på andra håll än här hemma i Finland? Alltså det här lagändringen inte så radikalt. Alltså det är i linje med hur upphovsrätten har ändrat i Storbritannien och USA och Holland och så vidare. Men vad är ganska nyhetsvärd är att det här är en medborgarinitiativ som har inte hänt. Och nu har ni samlat lite på 12 000 namnteckningar eller underteckningar. En vecka, ja. Och målet är att få 50 000. 50 000 måste man få. Alltså det här laget har alltså, det började i mars sista året att det här är möjligt. Om man samlar in 50 000 underskrivningar så till ett
lagförslag eller en Ja, motion just kanske. det. Så då går det direkt till alltså eduskunta för riksdagen. Precis. Ja. Du är själv ganska engagerad inom skolvärlden och undervisningen, utbildningen. På vilket sätt stöter du på upphovsrätten där? Jo, alltså situationen är lite oklar. Men kanske jag frågar er, tycker ni att det är okej för läraren att ge som översättningsövning att översätta, ska vi säga, en nyhet från Hufvudstadsbladet till en andra språk? Känns det okej? Jo, Låter det tycker jag är okej. Säkert ganska användbart att kunna använda text som på det sättet finns det på är riktigt. olagligt, tyvärr. Ja. Aha, Ja. okej. Tycker Men ni får att- man läsa tidningen då? Det får man ju. Men man men får inte inte det. översätta den. Okej. Ja. Okej, det låter ganska strängt. Ja. Okej. Tycker ni att det skulle vara okej att läraren visar en nätvideo, alltså en YouTube-video, en helt laglig YouTube-video till klassen? Absolut, men där kan jag redan börja tänka mig, jag förstår redan att okej, nu det finns det säkert några regler som berättar att du får inte visa offentligt och då kanske klassen räknas som ett offentligt Just det, produkt. ja. Så alltså, det finns andra exemplar. Men alltså, i det här initiativet vill vi att det säger att skolundervisningen är ett privat tillställning. Det fixar det här problemet. Det fixar inte allt, men det är en steg i alltså. Och ju någonting som man tycker skulle gagna sådär på något sätt samhället också, att man kan utnyttja det som finns till buds Information, i helt enkelt. Det undervisningen. skulle man tänka. Ja. Om ni håller med, ni som tittar och tycker att det här låter som någonting ni skulle själva vilja understödja, så kan man kan gå in på det här på webben, och alltså det här underskriften, de här 50 000 underskrifterna, så det behöver inte vara en fysisk underskrift utan det går att göra det alltså via webbsida. Och bland annat en webbsida som då, där det finns mera information om det här initiativet och där man sen också kan komma vidare till den här själva underskriften, så är en sida som heter 49999.org, det vill säga 49 999, då mindre än 50 000. Bara en röst. Precis. Ja. Och där finns då mera information om det här, och där kan man också delta då. En sak ännu, det här om man ser lite in i framtiden, liksom 10-20 år, och hur upphovsrätten eventuellt ser ut då, det här, tror du att det kan bli mer olönsamt för artister att hålla på med konst och musik och så i framtiden? Det har ju redan nu blivit lite så att många klagar på att just när upphovsrätten luckras upp så har de ingenting att tjäna pengar på mer. Tror du att det stämmer? Alltså, det är ju alltså mediaindustrins roll att tänka på nya sätt att servera publiken med dessa innehåll. Men alltså i det här initiativet är det också några ändringar för att garantera att artister får rimliga ersättning för deras verk. Nu för tiden till exempel professionella fotografer har lite problem med att mediebolagen ger dem alltså avtal och det finns ingen alltså neuvotteluvara där, och de är lite ensidiga. De får en engångsersättning för en bild och sen kan den användas fast var som helst i hela världen ungefär. Ja. Så det vill ni också ändra på? Ja, några principer i laget som garanterar att artister får alltså en rimlig ersättning för deras verk. I princip så artisterna och medborgarna är fokus, och sen kanske lite mindre makt till de här stora bolagen då är grundprincipen. Ja, så kan man säga, ja. Tusen tack för att du kom hit. Tack, Tarmo. Ha en trevlig fortsättning på dagen, och vi fortsätter här med nyheter.